Att jag får filma. Nu får du berätta. Det är alltid jag som blir filmad. Nu är vi vid Holmsunds herrgård. Och här sägs det att två barn spökar. I boken Gastriktland så står det att de har kommit ut genom dörren här. I sommarkläder mitt i vintern. Så nu är vi här, Ghost Moms, för att utreda om vi kan få någon kontakt med dem. Nu står vi vid Bommers kyrka och kyrkogården som hör till. Kyrkan är från 1906. Och vi tänkte bara gå runt och känna av stämningen här. Vi har inte hört någon spökhistoria härifrån eller någonting, men ja, vi får se vad som händer. Det blir spännande. Nu ska vi ta ett snabb besök vid föreningshuset som också ägs av Korsnäs. Här inne sägs det, eller en av våra bekanta har berättat att vissa rum känns tunga. Men inga bekräftade spökerier. Nu är vi i närheten av Per Måns väg i Bomhus. Och här sägs det, eller någon har sagt att här kanske det spökar eller finns någon typ av övernaturligt skogsväsen. En gammal kvinna som har knackat på ett biltak och sen har gått längs vägen på ett väldigt konstigt sätt. Vi ska se om vi får syn på henne eller något annat.